Uppgift nummer 7. Ser ni två figurer där, A och B? Figur A visar form och mått på ett badrum. Beräkna volymen svarar i kubikmeter. Ja, du skulle svara i kubikmeter. Så det är lika bra att om vi kallar den A och sen den här B. Därför att volymen på en rätt block är ett rätt block är stort B multiplicerar med H. Eller den här arean på den här, alltså A multiplicerar med B multiplicerar med H. Men vi skulle svara i, vad heter det nu? I meter, kubikmeter, och det just nu är det decimeter. Så om vi kan ta den här, vi vet att en meter är 10 decimeter. Så det här måste vara 3,5 meter. Och det här måste vara 1,5 meter. Och det här är 2,5 meter. Är vi redo? Så har vi ...3,5. Multiplicerar med 1,5. Multiplicerar med 2,5. Nu är det kubikmeter direkt. Så har vi 3,5 multiplicerar med 1,5 multiplicerar med 2,5. Så har vi 13,125 kubikmeter. Det där som är exakt då. Eller cirka 13 meter. Det går bra också att göra så här. Vi är lika med 35 multiplicerar med 15 multiplicerar med 25 kubikdecimeter. Så har vi 35 multiplicerar med 15 multiplicerar med 25. Så har vi 13,125 kubikdecimeter. Men vi vet att kubikdecimeter, den här kan vi svara som 13,125 multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter betyder det. Och vi vet att en decimeter är en tiondel meter. Så 13,125 multiplicerar med en tiondel meter. Multiplicerar med en tiondel meter. Multiplicerar med en tiondel meter. Och så dividerar man den här med 3. Med 1000 menade jag. Så flyttar man 3 gånger till åt vänster. Det är därför vi fick den. Så det är okej att göra både och. Okej, vi tar B. Finns det plats. Beräkna totala arean av figur A. Så figur A, totala arean, totala arean. Kan man säga som är begränsningsarea. Så vi får 2 multiplicerar med AB. Och därmed 2 multiplicerar med AH. Och därmed 2 multiplicerar med BH. Alltså den här sida och uppe är den som jag gör det först. Och sen AH. Den här på sidan här och på sidan där. Och BH är framsida och baksida. Det är två stycken också. Så har vi 2 multiplicerar med A. Så har vi, jag vet inte, svara i kvadratmeter står där också. Så jag skriver kvadratmeter är 3,5 meter. Multiplicerar med B, 1,5 meter. Och därmed 2 multiplicerar med A, 3,5 meter. Multiplicerar med H, 2,5 meter. Adderat med, jag skriver det här under. Därför vi har också C och D att ta hand om. 2 multiplicerar med B som är 1,5. Multiplicerar med H, 2,5. Så, meter är det. Meter där, meter där. 7 multiplicerar med 1,5. 7 plus 3,5, 10,5. Och därmed 7, 14 plus 3,5, 17,5.
أدارمات فم هلفتنا فم توقع فم خويكما فم هر ادى قدرات ميتر سم يلر هرنا سربي شفيرة ترتفيرة ترتفم كما فم قدرات ميتر يكو بسات دسان ناي يو Jag räknar 2 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med 1,5. Så fick vi 10,5. Och sen 7, 2 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med 2,5. 17,5 fick vi, det var rätt. Så 2 multiplicerar med 1,5 multiplicerar med 2,5. Och det är 7,5. Så har vi 10,5 och därmed 17,5 och därmed 7,5. Det var 35,5 kvadratmeter. Det var sant. Okej, ska vi titta på C? Jag skulle kunna använda en annan penna nu då. En vattenbehållare har samma mått som cylinderfigur B. Hur många liter rymmer behållaren? Så har vi centimeter där. Så har vi volym på en cylinder är stort B multiplicerat med H. Där B är cirkel, den här cirkel. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Så vår radien är 15, därför diameter är 30. Så har vi 15 upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med 40 kubikcentimeter heter den nu. Så har vi, om jag räknar allt den här, 15 i kvadrat multiplicerar med P multiplicerar med 40. Och det är ungefär 28 274 kubik centimeter. Och ni vet att en, jag skrev på andra hållet, en kubik centimeter är exakt samma som en milliliter. Så det här också är ungefär 28 274 milliliter. Och 1000 milliliter är lika med en liter. Så om vi dividerar den här med 1000 milliliter så får vi liter istället. Så det här är ungefär 1, 2, 3, 28,3 liter. Nu har vi D då. Så har vi här platsen här. D. Beräkna cylinderns mantelarea. Mantelarea bara är den här. Så. Men den här är omkretsen till cirkel, så alltså D multiplicerar med P. Så mantelarea är lika med basen gånger höjden. Basen är D, alltså diameter multiplicerar med P och multiplicerar med höjden. Och diameter är 30. P multiplicerar med höjden är 40. Så har vi 1200 P. Nu pratar vi om kvadratcentimeter. Men skulle vi, och jag vet inte om vi skulle skriva i meter eller decimeter. Det är ungefär 1200 multiplicerar med P. Det är 3000. 269,9 kvadratcentimeter. Om ni vill svara i kvadratdecimeter så vet vi att 10 centimeter är en decimeter. Så har vi, det vill säga en centimeter är en tiondel. En tiondel decimeter. Så har vi, den här kan vi, om jag kanske kan skriva här någonstans här. Det här kan vi skriva som 369,9. Multiplicerar med 1 centimeter. Multiplicerar med 1 centimeter. Betyder det. Det är kvadrat. Då har vi 3769,9. Multiplicerar med 1 tiondel decimeter. Multiplicerar med 1 tiondel decimeter.
Det betyder att vi ska dividera med 100. 1, 2, så får vi ungefär fortfarande 37,7 kvadratdecimeter. Om det är meter, så naturligtvis ni kan dividera igen med 100, så får vi 0,38 kvadratmeter. Jag vet inte. Vad säger facit? 3800 kvadratcentimeter. Det räcker här. Jag gör det för mycket. Men det är bra att ni lär er att omvandla.